I höstas hölls återigen Värmlands bokfestival på Nöjesfabriken i Karlstad. Och här är några röster från utställningsgolvet. Då är vi här på Värmlands bokfestival och Värmland finns ju lite här och där och speciellt just här. Då tänkte jag höra ditt namn och... Ja, Jonas Hansell, jag är med i aktiv i litteraturfestivalen som är på Mårbacka 2 dagar efter Gammelvara varje år. Så vi har en månad där vi pratar om den festivalen och de kvinnorna, för det mesta kvinnor som lyfter fram på den här festivalen. Och så har vi Mårbacka minnesgård som också står här och representerar med mängder av fantastisk litteratur. Och nästa vår det är Selma Lagerlöf-sällskapet som har all den kunskap som kan behövas för att förmedla på den här fantastiska tillställningen. Det är underbart att vara här. Jag antar att det inte är första gången som ni är här på festivalen. Syns det? Ja, vi har varit med många gånger, ja. Monica och jag. Ja. Och vad tycker ni om festivalen? Det är så roligt att det är så mycket folk. Det är jättekul. Kommer det många och köper alla dessa fantastiska böcker från er nu då? Många vill ju titta först. Ja. Och sen kommer de tillbaka innan de går hem. För de säger det är tungt att bära. Ja, så är det. Therese Rin heter jag. Är det första gången som du är med på Värmlands bokfestival? Ja, det är allra första gången. Så det är jättespännande faktiskt. Det är första boken jag har skrivit också. Du kan väl berätta lite grann om boken? Ja, den heter Nisse och Ninni. Och det är en julkalenderbok som man läser ett kapitel varje dag för sitt barn. Och då flyttar det in 2 stycken små tomtenissar om natten och så hittar de på bus. Som barnen får vakna till sen. Och det är jätteuppskattat oftast. Oj, nu läser jag på skylten här att det står framtidsfrön. Vad är det för någonting? Det är väl en organisation där man får barn att skriva böcker liksom. Men vad spännande. Och är det så att ni har skrivit en bok nu? Ja. Men, då får ni berätta. Och vad heter boken? Den heter 44 sidor om hur man blir starkare tillsammans. 44 sidor om hur man blir starkare tillsammans. Har ni skrivit boken tillsammans? Ja, det har vi. Ja, och vilken klass är det nu då? 6B. På vilken skola? Farnbergsskolan. Som ligger i? Karlstad kommun. Karlstad kommun. Och har det varit svårt att skriva en bok? Jag har aldrig skrivit en bok. Ja, det har varit svårt att komma på vad man ska skriva, men det går ju bra. Då står vi här i servicedisken på Värmlands bokfestival och här träffar vi Britt-Marie Lindgren. Och då tänkte jag höra, hur rullar det på idag? Det rullar på väldigt bra. Det har varit väldigt rushigt på förmiddagen. Så, och alla utställare har i stort sett kommit allihop. Är det många frågor i den här disken? Jättemånga frågor. Och vad kan de fråga för någonting när de kommer? Ja, de frågar vart deras plats är, vad som gäller för utställare, om de har rabatter på lunch och så. Och de frågar hur fikabiljetterna gäller, om det gäller hela dagen eller om det bara gäller på förmiddagen. Här gäller det hela dagen. Det låter som gott värdskap, Britt-Marie. Tack så mycket för att du är här och hjälper till också. Tack för det. Och här träffar jag 2 damer som sitter och fikar mitt i minglet på Värmlands bokfestival. Då tänkte jag fråga er, har ni varit här förut? Ja, nästan varje gång det är bokmässa. Och idag, är det något speciellt som ni tänker att ni ska lyssna till? Nej, det var det inte, men det är mycket att se. Nu står jag här och pratar med författaren till Hollywood Hills Forever. Kan du berätta vad du heter och lite grann om boken? Absolut, jag heter Lisa Willman. Jag är härifrån Karlstad från början, utflyttad nu. Så jätteroligt att vara här. Hollywood Hills Forever handlar om en 27-årig svenska som har lite gammalt bagage som hon vill hantera. Så hon får för sig att om jag åker till Los Angeles och gör en viss sak, hon ska gå på en speciell konsert, så kommer alla mina problem att lösa sig. Är det här din första bok? Det är min första, ja. Precis. Tänker du nu när du har fått ihop en bok, det är inte många som kan skriva en bok, men tänker du att du har fått blodad hand nu och att det ska bli ytterligare någon bok? Jag har väldigt blodad hand, så jag har 2 manus som jag jobbar lite parallellt med faktiskt, och båda utspelar sig här i Värmland.
Och då blir jag nyfiken, var i Värmland? Den ena är här i Karlstad och den andra utspelar sig i en fiktiv bruksort som jag just nu kallar för bruket, väldigt fantasifullt. Och här står jag nu med Stefan Holm, kanske mest känd för att hoppa högt, men som författare nu också. Kan du berätta lite mer om ditt författarskap? Jag har alltid tyckt om att läsa och skriva och gett ut böcker av och till sedan 2005 faktiskt. Just nu skriver jag mycket tillsammans med Jessica, min flickvän. Och vi har, det som är nytt för i år är en audiobok som är korta noveller som är ungefär 10-11 minuter långa. De heter Blanche Stories. Dina böcker riktar sig till olika målgrupper eller hur ser det ut med det? Först så skrev jag höjdhoppsböcker och sen så har jag skrivit en legobok och sen gav vi ut alla mina kröniker från Värmlands Folkblad i en bok och sådär. Nu skriver jag och Jessica mycket feel-good noveller tillsammans. Så att det är ett ganska spretigt författarskap kan man säga. Är det även något nytt på gång? Det är alltid nya saker på gång. Vi kommer med en roman i vår, jag och Jessica ihop. Sen när vill jag en dröm om att skriva en bok om höjdhoppets historia. Men det ligger lite längre fram i tiden. Nu måste jag fråga, har du skrivit en biografi? Jag skrev faktiskt en självbiografi redan 2005. Men det kanske så småningom blir en till när man har lite mer distans saker och ting och upplevt andra saker utanför idrotten också. Jag heter Annette Brandelid. Kommer från Kristinehamn, ursprungligen, eller född och uppvuxen i Jo. Så jag skriver mysdeckare som utspelar sig huvudsakligen i Jo. Och jag brukar säga mysdeckare just för att det är inte så mycket äckelpäckligt i dem. Det är inte torterade offer och avhuggna händer och hjärnsubstans och sånt där överallt. Utan det är mystiska dödsfall. Jag har till och med vackra dödsfall, säger jag. Kan något dödsfall vara vackert, frågar någon. Jajamän, det kan det. Och så blandar jag in mycket relationer och småstad, jo. Vad tycker du om själva bokfestivalen? Vad har det gett dig några möjligheter och så? Jag tycker att Värmlands bokfestival är jättebra. Jag har varit ute, jag har skrivit ett antal år nu och varit ute på olika bokmässor runt om i Sverige. Och jag tycker att Karlstad är jättebra. Det är trevlig miljö. Det var ju bussgarage här förr i tiden. Jag jobbade faktiskt på Karlstad buss då, när det var bussgarage här. Så det är lite kul att komma tillbaka. Jag heter Frida Gråsjö. Jag är här med min feelgood-serie om Rosnäs, en fiktiv stad i Dalsland. Och Stina Flodén heter jag. Jag är här med min debutroman, spänningsromanen Nu dör vi. Vad är det bästa med bokfestivalen tycker ni? Det är att få träffa läsare. För som mig som debutant, att få träffa dem som ändå har läst boken och gillar den tycker jag är fantastiskt roligt. Ja, och jag är härifrån Karlstad. Så att just att få komma hit och få en chans att möta läsare, träffa folk och liksom sen att kollegor kan gå förbi och sådär. Det är superhärligt. Har ni några lästips? För de som vill läsa era böcker och sådär. Alltså vi säger ju att vårt bord här, det är lite av allt. Så man kan gå till vårt bord om man vill ha alla julklappar klara på en gång. Precis. Vi kör hela kostcirkeln säger vi här. Lite sött och lite salt. Jag heter Marin Iljung och jag är här med både min bok Hellre arg än död och Handbok för ditt kämpar. Och så pratar vi om appen Lumino som är en gratis app för att hantera livet. Så det hänger ihop här. Mm. Vill du berätta lite kort vad böckerna handlar om? Ja, den här boken handlar ju om, riktar sig till personer som inte vet om de orkar leva. En väldigt bra handbok för att hantera livet. Min bok som heter Hellre arg än död riktar sig till oss som står bredvid hur man ska våga vara bättre medmänniska. Helt enkelt att våga fråga, våga lyssna och våga agera. Och det här tillsammans har ju då blivit den här appen Lumino som är en gratis app för att hantera livet. Så det är en digital följeslagare kan man säga. Så den är en fantastisk app som vi vill att så många som möjligt ska börja använda, helt enkelt. Hur fungerar den appen då? Då får vi väl vara lite moderna här och visa helt enkelt. Nu har jag då, nu var det lite dumt här, men hur mår du just nu? Man får liksom svara på om det är bra eller dåligt. Nu är det ju jättebra, för nu är ni här. Och så gör man en mätning. Härligt att du har fått bra energi. Och så kan jag skriva eller lägga in bilder. Förra veckan träffade jag Mark Levengood, då la jag in det i appen. Så det är ett sätt att liksom hantera livet. Jag heter Hanna Gidgård och jag ställer ut min självbiografi Varför blir jag aldrig fri om livet och skammen i ätstörningarnas helvete.
Ja, det är ett väldigt viktigt ämne. Hur var det att skriva boken? Ja, det var ju på många sätt läkande, kan jag känna. Jag hade ju tänkt att skriva den här boken i jättemånga år, men jag skulle bli frisk först, för det är ju så det brukar vara. Men trots åratal av behandlingar och sådär så blev jag ju aldrig det, och då tänkte jag till slut att nej, nu jädra ska jag skriva om hur det är att leva som vuxen med nätstörning. Och utifrån det perspektivet så blev det ju mycket att jag reflekterade och funderade. Så att det är tre delar där den ena delen handlar mer om min uppväxt och den andra delen om när det har varit som tuffast. Och den tredje delen hur min process framåt har sett ut egentligen. Så att det var jobbigt men bra. Jag heter Anita Sivertsson och kommer ifrån Salströmsgårdens vänner, som är en stödförening till Salströmsgården, som är en gammal konstnärsgård uppe i Torsby i norra Värmland. Och det vi främst visar er idag, det är två nya magasin som har framställts nyligen. Och det har vi fått möjlighet att göra utifrån att vi fick en donation av ett bohag. Så då har vi de här bägge som du ser där i historiens ljus och enhet av mångfald. Den historiens ljus, det är om alla konstnärsbarna och gården på den tiden där, för över 100 år sedan. Och den andra är vad som händer och sker idag. Vad är det bästa med bokfestivalen här då i Karlstad? Det är att träffa alla andra utställare och besökare som vi också får mycket till oss av. Och att vi får presentera Salströmsgården och göra den känd. För den är verkligen värd det.